får lite mer energi såklart. Kul när det är många tillresta föräldrar och supportrar också, så att det var en jättehärlig stämning i hallen idag. Varför? Ja, det finns inget bättre att göra. Det är det bästa man kan göra. Men det är gott folk som är med här, det är underbart alltså, det är trevlig miljö. Ja, det är gött att säga något annat. Vi har en överraskning. De har flyttat matchen till Råbergsvallen. Vad fan gnäller ni för? Resa som resa. Så vi höjer resa med 50 spänn. Ha? Ja, men nu är vi faktiskt på väg till, vet inte fan vad vi ska nu. Men vad vill ni åka? Det är fritt val idag. Ja, Luleå. Luleå. Okej, okay. Han ska av här. Han ska till Luleå. Nej, men ni kan vara lugna nu. Nu är vi på väg. Hoppas ni har en trevlig resa. Gör du inte, går du inte ut i 100, då vinner du aldrig. Det var här vi såg Ronny spela sin sista match. Ronny, I love you forever and ever. Det är bra det här kan jag säga alltså. Vilka underbara människor som är med alltså. Goda gubbar, det är både tjejer och killar här som är i alla åldrar, riktigt. I alla åldrar. Det är alla åldrar. Unga som gamla. Glädje och skratt och sång och ibland vinner man, ibland förlorar man. Så enkelt är det. Och vi viker inte ner oss för det. Kommer från Olofsson. Och det är reducerat. Viktor Olofsson tar Frölunda in i matchen målmässigt. Extra energi. Jag vill av hela mitt hjärta tacka alla som kommer idag. Det är väldigt, väldigt tråkigt. Jag tror alla inne hade velat ge dem en seger och sådär. Men tyvärr går det inte alltid som man vill. Men vi tackar så hjärtligt för stödet och vi lovar att komma igen, det lovar jag.